det vi vet är att vid lunchtid den 22 juni, alltså för drygt en månad sedan, så lämnade han sitt hem vid lunchtid och det var för att träffa en person som han åkte iväg med i en bil. Och sen dess har hans familj inte kunnat få tag i honom och då anmälde de honom försvunnen natten mellan den 22 och 23. Man vet att han lämnade med en 52-åring som är tidigare känd av polisen, för han har tidigare varit misstänkt för ett fall av människorov som liknar det här fallet lite grann. Den här personen har förhörts i ärendet, men det finns liksom inga formella misstankar än så länge. Det finns ingen frihetsberövad i ärendet så här långt. Man har letat på flera platser i närheten av flera sjöar, men just nu är det alltså den här Pydersjön ungefär 20-25 minuter utanför centrala Malmö som är intressant. Ja, igår när vi sökte med båt i sjön så gjorde vi vissa iakttagelser på den här sonarutrustningen som skannar av sjöns botten, och vi ville gärna undersöka de iakttagelserna lite noggrannare med dykare. Så vi har haft dykare här idag som har dykt på, nere på sjöbotten. Sjön är ungefär 5 meter djup. Iakttagelserna som vi gjorde igår, det har vi då konstaterat att det var ingenting som hade med ärendet att göra. Vi är strax färdiga med dykningen och vi har inte gjort några fynd som vi hittills ser som intressanta i utredningen. Vi har plockat upp lite grejer från sjön, vi har tagit en del grejer runt omkring sjön som ligger på stränderna här för att säkra upp om det skulle visa sig att det kunde ha någon betydelse. Men i nuläget, nej, ingenting som är intressant för utredningen.